Ready to race to oil. Hela gänget är redo att rasa för det bästa starten. Kramer, han har kommit upp på insidan. Kramer försöker komma på insidan borta. Kan komma hela vägen till ledningen. Jajamän, det kommer så tar ledningen. Furdal hamnar på insidan borta. Hon är i en andra plats i alla fall. Alexander Larsson kommer på insidan. Han är uppe mot tredje platsen. Körlägg glider ut och kommer Furdal över ledningen. Ja, och då kommer Alexander Larsson på nästa kupp på andra platsen också då. Jajamän. Och det är problem mot mig. Sju poäng är en problem. Aj, Johan. Om vi kollar fram i ledningen fortfarande Furudörs när Alde då på andra platsen, Körle på tredje platsen. Andersson försöker att mata på oss. Andersson kommer att parkera på ledningen in mot Kövarvata och kommer upp på insidan. Nu skiftar i ledningen, Andersson uppe på insidan. Då är Andersson uppe till ledningen då, Johan. Ja, frågan är som sagt om inte Kövarvata har problem på tredje platsen. Det är inte samma tempo som vi ser tidigare. Alexander Andersson då framme i ledningen och hade 5 poäng med sig, 7 poäng där. Det borde du väldigt gott att fortsätta igen. Lägger upp en ganska skaplig grund så att säga. Kolla hur han rycker ifrån framme i ledningen också. Ut och ut som Alexander Andersson i samlingen. Fyrtäggan. Nu har man tappat farten. Tredjeplatsen då. Det är så. Åberg stopp in gången på fallkurvan där. Ser ut som han hade motorn igång för det dammar lite, eller rör lite om avrör där i alla fall. Åh, där glider nog ut där. Han skulle gå i vallen där. Andersson tar fram i ledningen in i målkurvan. Men vi blickar bak emot andra platsen. Där Körner, ja, kommer väl ändå kunna ge Anton i frisegen. Körner in mot andra platsen. Jo, då visst knyter han ihop säcken. Okej, Johansson in på tredje platsen.